är redo. Nej, det är inte, för jag måste krypa framåt lite. Som vanligt så ser jag inte den. Nej, ska jag ta ett skott då? Ja, kör. Jaha, där bakom busken. En kut där ju, jävla kut jävel. Nu ramlar han, eller? Där dog han då. Ligg inte där och rela och sabbar det hela. Nu tror jag han ramlar. Igen. Ja, nu är han verkligen död här. Han ramlar i backen. Gotta be sure. Gotta be fully sure. Boom, headshot. Jag blir förkyld när jag går i vattnet. Nu har jag han igen i siktet. Se vart det är du. Ja, precis, 18 meter bakom mig. Det är ett rådjur också, det är massa djur här. Det är nästan så jag ska skjuta på han. Ja, kör. Jag har det siktet. Nej, han, precis när jag ska sikta, då går han bakom träd. Den lurar faxen. Roaming elk moose. Wow. Där. Fast det är inte den, det är ju tjej. Ja. Tänkte eftersom det är tyst, så att säga. Så om inte hennes... Oj, svamp. Oj. En female moose. Det är inte bra. Oh. Nära, va? Han märker ingenting. Nu försvann han, va? Måste ta oss närmare. Ja, jag ser den. Ska skjuta med vanliga geväret kanske. Ja, vänta tills jag ser den så kan vi synka skott där då. Mm. Där ser jag den, tror jag. Ja, jag har den även. Ska lägga mig ner också så jag får ultimat. Okej, okay. Jag är redo. Räkna in du. Ja. 3, 2, 1, go! Han blöder. Ja. Jädra, vad lysmask. Det är bort här. Jaha, då ska vi hitta över här då. Vi skuta väl, kanske. Han gick ju här så jag tänkte att det borde gå. Ja, det kanske gjorde. Så där. Pilbåge är ju jättesvårt. Ja, det var skitsvårt. Där håll ska man inte köra pilbågar. Nej. Där ligger han. Den jäveln springer! Ta den jäveln! Skjut den i skärten. Helvetes jävla... Haha! Är han dödad nu då? Jaha! Han är så glad. Oh! Det var nära. Jag missade till och med. Ja. Ska och där var en fin. Vill du posa eller? Ska vi se. Du träffade från 103 meter i body och jag från 86 meter i body. Varför har jag fått? Jag får bara en new trail här. Ja, men det är för att jag är inne i den. Jaha! Ja. Ska vi se. Hur var det man gjorde där nu då? Fick en harvested av moose. Ja, men det var du som fick poängen, va? Nej? Nej, 119 står det på dig. Jaha. Ska vi se. Trophy shot. Ducka, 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 ducka. Så. Yeah. Det är en till mig eller framme. All right. Oj, kanske sluta kuta. Han är lite mer till vänster typ.
Mm, jag ser din plupp där. Om det är den. Nej, inte den röda pluppen. Utan det är en, vad heter det? Sån här ljudring som jag hörde. Ja. Lysande. Lysande.